Hej på er, nu är det dags för mig att sätta igång med mina efterlängtade videos där jag öppnar adventskalendrar så som jag gjorde förra året. Och jag är så taggad för att vi ska börja med faktiskt något som var typ min favorit förra året. Det var The Body Shop och det här är deras nya kalender för då 2019. Och det här är deras dyraste. Den kostade 1400 kronor. Och jag tror att den hade ett värde på över 4000 kronor. Det jag tyckte var så roligt med den här kalendern var att den hade massa full-size produkter. Och det är någonting som jag uppskattar. Och The Body Shop är ett märke som jag älskar. De är cruelty-free, veganska och... ja, riktigt nice märke. Och detta året har jag liksom lite ändringar på hur jag vill göra med videorna. För att förra året blev det rätt, alltså ihoppackat med massa sådana här videos på en kort tid. Och jag började lite sent, vilket gjorde att min sista adventskalendervideo släppte jag typ, alltså runt typ den 6 december. Vilket är för sent enligt mig. Så jag ville liksom göra de här videorna innan december börjar. Så jag frågade på min Instagram häromdagen om ni tyckte att jag skulle börja med videorna redan nu eller om jag skulle vänta till november. Det var typ 51% versus 49%. Och då tänkte jag lite själv att det är nog värt att börja. För det, visst är det typ en vecka tills det blir november. Jag börjar en vecka tidigare för att jag vill inte att det ska bli rushat. Jag har liksom hittat typ 4-5 kalendrar som jag väldigt gärna vill öppna. Och då kan jag liksom göra en sån video i veckan typ. Så att jag kan variera med andra videos också. Så innan vi sätter igång och öppnar så vill jag bara säga att den här blusen som jag har på mig ligger länkad i beskrivningen. Jag hade den här på min Instagram för inte så länge sedan och då fick jag jättemycket frågor. Den är så här i silke, lite tajtare här, puffiga ärmar och knutet här. Jättesnygg. Så länk till den finns i beskrivningen. Alltså, jag är så taggad. Alltså, se nu på det här. Jag vill nog faktiskt sitta på andra sidan, känner jag spontant. Och det är lite kul för att Carl sa att han jättegärna vill öppna 24an. Så nu tar vi och öppnar den första. Jag har redan spannat in den. Den är här. Okej. Åh, det här visste inte jag ens att de hade. Det är en banana hair mask. For normal to dry hair. Alltså det är en hårinpackning. Jag visste inte att de hade hårinpackningar. Banan också. Åh. Det luktar asgott. Alltså jag tycker att det är så kul med liksom så här hårinpackningar och sånt. Och jag har precis börjat med, vad heter det, hårvitaminer. Så det ska bli jättespännande att se ifall jag märker någon skillnad på mitt hår. Vart har vi tvåan? Den är här. Ja, alltså det här är så himla bra. En handkräm. Alltså The Body Shops handkrämer är mina absoluta favoriter. De är så himla bra, det finns inga bättre än dem. Och detta är i coconut smaken. Och jag tycker att det är nice att de här är lite mindre. De har ju olika storlekar. Så de här är väldigt lätt att bara ha med sig i väskan och sådär. So far är det skitbra det här. Okej, nu ska vi se. Trean här. Åh! Det här har jag faktiskt velat prova. Detta är deras sheet masks. Jag tycker det är skitkul med sådana grejer. Detta är deras Youth Concentrate Sheet Mask. Jag tror att den innehåller den här produkten. Och den har jag faktiskt. Och så har de då gjort en mask av den. Skitnice, den här är jag jättespänd på. Nummer 4. Ooh, lite smink. Detta är deras Shine Lip Liquid. Så det är en liquid lipstick. I färgen Apple Taffy 006. Kolla. Spännande, jag har inte testat deras smink så här super mycket. Här har vi femman. Den sitter jättefast. Men hjälp. Så. Och det här är en full size produkt. Det här gillar jag. Detta är deras Camomile Gentle Eye Makeup Remover. Den här fick jag, jag tror jag fick den faktiskt i en kalender förra året. Fast det är minisize. Och jag tycker faktiskt att den är jättebra. Så nu har jag liksom en full size plus att jag behövde sminkborttagning. Jag är så nöjd med mina produkter hittills. Här har vi sexan. Oh, vad är det här? Detta är ett body butter. I Juicy Pear. Alltså jag älskar ju doften av päron. Alltså päronjuice typ. Alltså det är det bästa jag vet. Nej men alltså. Det luktar precis som alltså päronjuice. Och jag älskar deras body butters. Typ när man rakar benen. Alltså huden blir så mjuk. Sjuan har vi här borta. Åh, den här har jag faktiskt. Detta är en Shower Gel Warm Vanilla. Alltså doften av vanilj. Det är för himla bra. Nummer 8. Alltså det är svårt att få ut de här som är här nere alltså. Okej. Detta är ett chia, hur säger man? Chia body butter
i full size. Som sagt, älskar deras body butters och typ body lotions. Oh, jättebra. Nummer 9. Åh, vad är detta för något? En body scrub i coconut. Jag visste inte att de hade body scrubs. Alltså de kommer ju med nya produkter hela tiden. Fy vad nice, jag är jättesajad. Åh, vad gott den luktar. Jag brukar inte gilla coconut. Maybe I do now. Det här rullar ju på skitbra. Vart har vi 10:an? Här. Full size. Jaha, jag har ofta. Detta är deras strawberry shampoo for dull hair. Alltså jag har velat testa deras shampoo, men jag har inte tagit mig tid att göra det. Men alltså ett shampoo som luktar jordgubb, det blir ju inte bättre än så. Alltså det luktar ju så gott. Här är vi 11:an. Alltså det här går ändå väldigt bra och typ lite för snabbt. Det är ju liksom skitkul detta. Och ja, här har vi en full size handkräm. Och detta är moringa, jag antar att det är typ en blomma. Så här ser ni liksom skillnaden. Den här kan jag ha på mitt skrivbord. Den här kan jag ha i min väska. Nu är vi hälften hörni. Och so far, älskar. Alltså den här är så bra, den här kalendern. Detta är en carrot cream daily moisturizer. Alltså det är en hudkräm, alltså för ansiktet med morot i. Alltså har ni sett? Den är kul. Det ska bli skitkul att testa. Här har vi 13. Också en full size. Nu ska vi se vad detta är. Ja men givetvis. Conditioner. Balsam. Så shampoo och balsam. Liksom jag ikväll. Vi har shampoo, vi har balsam och hårinpackning. Kan inte bli bättre än så. Nu ska vi se om jag kan få ut nummer 14. Ja. Återigen full size. Alltså jag älskar när det är full size. En shower gel. British Rose. Alltså jag har typ köpt så här billiga shower gels och sånt från typ Ica. Men jag typ känner inte att de är så himla bra. Utan det är ju när jag använder typ de här. Jag älskar dem från Body Shop. Då känner jag verkligen att nu är jag ren. Jag vet inte om det bara är jag. Luktar jättegott också. Nummer 15 har vi här nere. Oh, vad är detta då? En parfym! Åh, jag har varit så sugen på att testa några av deras parfymer. Alltså jag har testat några typ såhär body mists för många år sedan. Och sen var det något år jag testade någon typ juldoft. Den var, alltså luktade jättegott. Men sen dess har jag inte gjort det, så det har gått många år nu. White Musk heter den. Nu måste vi ju dofta på den givetvis. Åh! Den här luktar ju skitgott. Asfräscht! Nej men alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det här är bara så bra. Vi är på 16, den har vi här. Alltså den här kalendern, wow. Vad har vi här nu då? Japanese Camellia Body Cream heter det. Moisture Body Cream. Det luktar skitgott. Jag uppskattar också sådana här mindre sizes, typ när jag är iväg och sånt. För då kan det vara jobbigt att ha med sig stora full size produkter liksom. Så det är nice att man får lite så här olika sizes. 17 här. Jag tror att det här är typ en borste. Det är det. Sån här platt ögonsugsborste eller typ concealerborste. Jag brukar liksom inte riktigt använda de här. Så detta är väl typ lite utfyllnad om jag ska vara ärlig. Typ. Inte jättekul. 18. Åh, vad är det här? Åh. Detta är från serien Oils of Life. Jag har deras sånt serum från den serien. Och detta är deras Intensely Revitalizing Cream. Så det är liksom en ansiktskräm då. Jag tyckte att det serumet var lite väl fett för min smak. Jättebra till folk som har typ torr hud. Men för mig så, ja, jag menar, det funkar inte jättebra. Det liksom sjönk inte in så bra i min hud. Men den här, det ska bli jättekul att testa. Nu när jag tänker efter så kanske det blir bra nu på vintern. Då huden kan bli lite torrare då. Ja, vi får se. Nummer 19. Detta är Shine Liquid Lip. Shine Lip Liquid i Cherry Gum. Alltså jag brukar inte använda såna här färger, men det kan väl vara kul att göra någon gång. Nummer 20. Ja. Jag älskar deras face mist. Och detta är Rose Dewy Glow. We want some glow. Ah, I love that. Och den här kan man liksom använda bara under dagen eller liksom när man har sminkat sig. Bra grejer. Nu har vi inte många kvar hörni. Vart är köttan? Här har vi den. Yes, alltså det är väldigt mycket för alltså så här, kroppen, alltså bodyprodukter. Det här är ju en bodyyoghurt. Jag har en sån här sen tidigare som också fick, jag antar, från kalendern förra året. Och alltså jag älskar den. Den är liksom lite sladdrig. Men de är jättebra de här.
British Rose 22. Här. Nu är det inte många kvar. Jag vill inte att det ska ta slut. Är det en mask? Japp, det är det. Alltså hur många har inte jag av de här nu? Detta är Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Jag har typ 3 nu av den här. Och den är jättebra. Dock så är den lite starkare, så att har man känslig hud så får man vara lite försiktig. Men wow vad den här rengör huden på djupet. Så att jag behöver inte köpa nya sådana på ett väldigt bra tag. Can't complain. 23an. Oh, ja, det var en jobbig vinkel. Okej. Okay. En till handkräm. Så nu har jag 2 stycken full size och en mini size. Nu är jag garderad för vintern. Känns ju jättebra. Jag kan till och med ge en till min mamma. Hon älskar handkrämer. Nu ska vi se. 24an. Är det det jag tror att det är? Detta är Drops of Youth Concentrate. Men hallå, den har ju jag. Och nu fick jag en till. Ja, jag klagar faktiskt inte för att de här är jättebra. Jag har flera produkter från den här serien. Så att jag är faktiskt skitnöjd. Då börjar jag inte köpa en ny för att den här är en favorit. Då lägger jag tillbaka den i förpackningen. Vänta, varför är det 25? Är det 25 stycken? Nu jobbar min hjärna. Ja, jag ska hämta Carl i alla fall, för han vill öppna den sista i alla fall. De här är 25 stycken. Är det för att de tänker liksom Amerika? Du vill ju öppna julafton. Ja, men jag tänkte inte, för jag tänkte säga att det var 24. Så jag bara hade mitt flow. Jag måste hoppa ner. Det är nu man hoppas verkligen att det är något storslaget. Är det här det du har fått? Ja, det var jättebra faktiskt. Det väger ju inget. Gör det inte? Nej, det blir en besvikelse. Ja. Det kommer inte vara någonting som du vill ha i alla fall, men... What? Men jag fick en sån förra året också, fast med ren grej på. Nej, men jättebra. Nej, men du... Jag tror du skulle ha runt hakan. Fick man en sån också? Sheet mask. Jaha, man fick en sheet mask också. Detta är Calm Sheet Mask Aloe Vera. Det är något mer. Är det något mer? Nej. Ja. Det är det. Oh, just, jag checkar inte på mig. Alltså, det måste vara den sämsta ju. Den här, ja. Nej, det där. En mask och den här. Nej, men masken är ju bra. Är den bra? Det är bra. Uh-huh. Men den här är ju tråkig. Ja. Så där hörni, nu har jag öppnat The Body Shop Dream Big adventskalendern. Och jag måste ju säga att den får ju 10 av 10. Alltså det här var så himla bra. Alltså de 3 sakerna som jag inte hade velat ha. Det här hårbandet och det här läppstiftet och den här borsten. Men alltså det är bara 3 produkter av så många. Så att... jag är skitnöjd verkligen och det ska bli så kul att testa alla produkter och jag måste säga att det här var så värt det. Så detta var då första sån här öppna adventskalender-video för i år. Det kommer komma, ja, flera stycken för att jag har hittat riktigt roliga kalendrar som jag gärna vill öppna. Och så jag känner i år att jag gärna vill köpa kalendrar som jag själv vill ha. Jag vill liksom inte bara överkonsumera och köpa kalendrar som jag sen egentligen inte vill ha. Alltså såhär, den här var någon som jag jättegärna vill öppna och jag är jätteglad att jag har fått göra det. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Yeah.